Lex ska precis få smaka på äpple för första gången i sitt liv. Ska du smaka på den? Oh, var det gott? Ja, var det gott? Oj, tappade du den? Du behöver inte sno den, Camilla. Du kan låta han få äta upp den äppelbiten. Camilla vill ha allt äpple för sig själv. Här, gubben. Här. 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 Vad du förstör, Camilla. Vad du förstör. Här då. Kan inte du dela med dig den till din lilla bebis? Kommer du tillbaka igen? Hej. Vänta, du har en liten bit som ligger här. Men du kommer... Här. Här får du, gubben. Här får du. Ja. Det var gott, va? Var det konstigt? Du blir filmad nu. Ska läggas ut på The World Wide Web. Var det gott? Oj, nu tappade den. Här. Nu kommer din morsa och snor den för dig. Så schysst är hon. Här. Bra, men du tappar i den när du gör 20 ben. Nu snodde morsan den. Nu var det slut, tyvärr. Nu tänker han smaka på min hand istället. Nej. Du får inte bita oss. Du har ju fått små tänder nu. Ja. Ja, du har fått små tänder nu, eller hur? Blir du lite modig nu? Ja. Får vi titta på tänderna? Hej! Hej, det här är en iPhone. Ja, en iPhone där. Om du backade lite så skulle du komma med bättre i bild. Ja, nu tänker jag bita mig i benet. Nu ser du nu. Stänger av den då, Alex.